Den 18 juli 2022 stupade Edvard Selander vid fronten i Ukraina. Han var en av mina närmaste vänner. Sedan dess har jag velat besöka landet. Men jag trodde att det skulle behöva vänta tills kriget tagit slut. När jag fick möjligheten att åka till Kyiv med min kollega Lukas Persson, då tog jag den. Vi möttes av en stad i krig, men där livet fortgår, ekonomin fungerar och den militära innovationen är häpnadsväckande. Jag hann inte slå på inspelningen. Den kom direkt. Helvete. Fan, helvete. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness. Jag måste ha byxor. Attention. Air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Nyckeln, kameran. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness. To get to the parking area, first you need to go down to the bottom lobby of the ground floor. Please use the fire evacuation stairs near the room number 3 on each floor. Then follow basic signs. Trots kriget fortsätter människor i Kyiv att leva, träffa varandra, ha roligt och utbyta idéer. Men kriget är ständigt närvarande. På det hippa stället Barman Diktat har ett bord reserverats till de som har stupat vid fronten. Samtidigt som folk inne på baren drack öl och dansade ljöd flyglarmet utanför. Det moppeliknande ljudet från iranska Shahed-drönare blandades med dånet från luftvärnets träffar. En kort bilresa från Kyiv finns fortfarande spåren av de ryska styrkornas framryckning mot staden i början av 2022. Många av de sönderskjutna husen i Bucha, Irpin och Borodianka är fortfarande tomma. What did you say that it says? In the world? Yeah. It's like the family is the best place in the world. I thought maybe it's also the room for children. Yeah. Vi har åkt bil 1,5 timme från Kyiv. Men vi har verkligen lämnat Fashion Week bakom oss. Fashion. Fashion. Fashion saves. Fashion. Fashion. Fashion saves. Vi träffade modeskaparen Dinara som startat sitt modeföretag Dieva under kriget. Vi frågade varför hon gjorde det just nu. It was a dream of my childhood, I think, but the issue that the war just put it on the top because I want to, I don't know what will be tomorrow, and I want to do everything what I wanted before. Therefore, it's important to realize your dreams right now. Yeah. You don't need to wait because you don't know what tomorrow will be. Even can you wake up or not? När vi skulle köpa en av Dinaras vackra sjalar ursäktade hon sig. Några skadade krigsveteraner var på väg mot hennes utställning. Soldaten Vadim trampade på en mina.
I över 9 timmar låg han i en obeskrivlig smärta och väntade på vård, medan fientliga drönare surrade över honom. Han överlevde, men han förlorade båda benen. Trots att inget är som vanligt i Kyiv fortsätter livet ändå. Butikerna och affärerna är öppna. Ukrainarna ger inte upp. Men trots krigets ständiga närvaro fortsätter de att leva, gå till jobbet och starta företag. En dag besökte vi en klädmarknad där många ukrainska klädmärken poppar upp med sina butiker. Det känns som att det är folkdräkter från Dalarna nästan. Exakt, fast coolare. På marknaden fanns flera stånd där ukrainska civilsamhällesorganisationer berättade om sitt arbete och samlade in pengar. Trying to repair like old, for example, drones, as you can see here. Yeah, we're doing all of this for free. So basically, we're soldiers whose weapons, like this one, and also optical vision, and also night vision, which has been like suffering a little bit of, this kind of stuff. So they can get like new ones just for free. And how do you finance? Mostly we're trying to find different fundraisers, and also we're collecting money from Ukrainians, our brothers and sisters. Det handlade inte bara om drönare. Andra organisationer samlade in pengar till kamouflage och terrängbilar. Civilsamhällesorganisationerna samarbetar nära med frontlinjebrigader och bidrar med det som behövs så fort som möjligt. Ofta fyller civilsamhället de hål som uppstår i den statliga byråkratin. Vi träffade Irina, som är gift med en soldat. Hon berättade om Rysslands krig mot den ukrainska kulturen. In general, I mean, when they occupy the territory, the first things that they are doing, they are going to the museum, the national, the original museum that people have there. Yeah. They stole the artifacts that they need, they bring them to Russia, and then they prove that, you see, Ukraine is our territory because we have all of these exponents. And basically this was a very big problem because during the Soviet Union and during the Soviet occupation of Ukraine, a lot of very important, very valuable historical things were moved to Russia and still are in Russian museums, and they are not, willing to give it back to us. And they also... Ibland känns det precis som hemma. Irina tog med oss till Kyiv Food Market, som hade mat och dryck från hela världen. Men så var det inte i början av kriget. I remember Kyiv just after the invasion, so Kyiv in early March, in April, and everything here was closed. You would not find a good open supermarket with a lot of, food inside. All the cafes were closed, no restaurants, nothing. And because the front line was very close to us, so it was basically in Kyiv region, just 10 kilometers from the city, or even closer. But now I think this is the third year of the invasion, and people they want to keep going. They want to continue to support army. They want to continue their jobs, to pay taxes, and by those taxes to support still the armed forces, the front line. And I mean all of this cafes and restaurants and supermarkets. This is something small that can try to help, to support you, to show that, okay, you still have the normal life, you still can have, a pasta, in the restaurant nearby. Inne på marknaden skulle vi intervjua soldaten Roman. Men då... Det här med den upphackade sömnen när man hela tiden måste gå och lägga sig och sen gå upp igen. Och det är ju ett jävla skit alltså. Jag förstår verkligen varför ukrainarna inte pallar gå ner i ett skyddsrum varje gång det ljuder ett alarm. Hittills har alarmet gått 10 av 15 nätter, 11 av 15 nätter nu den här månaden. Så att det är inte direkt så att det är ovanligt att det här händer. Vi fick möta upp med Roman dagen efter istället. You just came back from Donetsk region here to Kyiv to have your vacation. Exactly. How does that feel? It feels really good. It feels free. Freedom is, I'm breathing it, in Kyiv. But yes, it's good. How is it at the front line at the moment? How do you
what you're doing and how is it going? Now it's a hard situation, you know. People are exhausted a little bit because it's a long war. We are fighting for 3 years. I was fighting from the second day of the full-scale invasion, so of course it's hard. In my unit, we services a radio electronic system on all the front line, from north to the south. And what happens when you see a new type of Russian drone that you can't shut down? What is the process? Where do you go? Where do you? It's not our process. It's bigger. So we just doing our work and try to find new ways of using what we have. We try to buy new technologies ourselves, not waiting from the state, from Ukraine, but we have volunteers. We buying it ourselves. So monitoring the market, what new come to the market in radio electronics. Jag frågade Roman om hur mycket av utrustningen som han använder som kommer från staten. I guess 50%. 50% like from the state, 50% from ourselves and the charity. Do new technology reach you like every day, or is it? No, not every day, but we try to involve new technologies every month. Ukrainian Amazon that you go into and see what's no, what's available. It's not an Amazon. It's like networking. Yeah. You just know one engineer, so he knows others and stuff like that. So it's all networking. You can't just visit a site, you know. För 3 dagar sedan var jag i den här byggnaden. Då var det Ukrainian Fashion Week. Nu är jag tillbaka och nu är det Defense Tech Innovations Forum. Här visas de absolut senaste, nyaste och häftigaste vapnen som kan få Ukraina att vinna det här kriget. Och det görs alltså på samma plats där man bara för en vecka sedan pratade om de senaste, häftigaste och nyaste kläderna. På mässan vi pratar med många av de entreprenörer som gett Ukraina det teknologiska försprång som hållit landet kvar i kriget. Yes. You're building this incredible drone system. Could you tell us a little bit about it? The unique part is properties of the system. When I'm saying properties, I mean the size of the aircraft and capabilities that it's providing. As the war showed, the big systems, they're just useless because they're easy targets. We are maybe one of the 3 or 4 or 5 companies in the world providing flight endurance more than 24 hours on one flight. Do you have contacts at the front line all the time telling you what's... Yeah, we have, first of all, we working with all our brigades, with a straight communication. Sometimes it's even too much feedback to handle, but it's very important part because the end user who is using your system, it's actually the most valuable part of your system. Drönare är nu krigets viktigaste vapen och Ukraina utvecklar själv den världsledande teknologin. Det decentraliserade systemet, där frontlinjesoldaterna har kontakt direkt med försvarsföretagen, är förklaringen till den oöverträffade innovationstakten. På ett torg i centrala Kyiv visas resterna upp av den ryska militärkolonn som stoppades bara 10 kilometer härifrån under krigets första månad. Ett monument till det framgångsrika ukrainska försvaret. But they have, Iskander and .U, they have very similar warheads. Weights approximately 500 kilos. But if missile metro nearby. Air raid alert. Proceed to the nearest toilet shelter. is just 1 minute toilet, is underground toilet. And metro is maybe 7 minutes on foot. Sen så har vi också ett möte ganska snart som
vi egentligen behöver skynda till, men jag antar att man helt enkelt får vara flexibel med sånt i Ukraina. Så på det stora hela så är jag väl mer stressad än jag varit vid de tidigare alla flyglarmen. Just för att det kommer verkligen från ingenstans. Man står där i strålande solsken på ett vackert torg och tittar på hur bra det har gått för den här ukrainska armén när de har alla de här sönderskjutna ryska krigsfordonen. Och sen blir man påmind om att allt är inte frid och fröjd, utan ryssarna kan också skjuta tillbaka. Något av det sjukaste är att se att alltså, ukrainarna bara fortsätter göra sin grej. De står här och pratar på någon facetimer eller någonting. Medan vi håller på att springa ner i bombskyddet. Och så kommer det människor upp ur tunnelbanan samtidigt som vi är på väg ner. Så att man förstår verkligen att leva under den här förutsättningen. Det går liksom inte att leva sitt liv om man hela tiden ska ta hänsyn till bomblarmen. Men trots de ständiga avbrotten i vardagen frodas den ukrainska kulturen. Nationalballetten håller öppet och sätter nu upp en föreställning som är skapad under kriget. Elegy of War. Anastasia är en av världens främsta ballettdansöser. Hon skulle kunna få jobb var som helst i världen. Vi frågade varför hon har valt att stanna i Kyiv. To stay here because the whole reason that they continue to work is to inspire further generations, to inspire people, to provide to them, this emotional support. So also it's about being with her, the theater where she kind of grew up as a dancer, right? So she couldn't imagine leaving it and working somewhere else. After the war started, I saw many people who came to theater to at least for 2 hours forget about everything what's going on around. And I think this is our most important mission right now, because in 2 hours they can forget that there is alarms, there is any other problems, economics and etc. and just see beautiful performance and forget about everything. I think it's important thing. After 3 years, every time been in tension, it's very important. Min vän Edvard försvarade inte bara Ukraina. Tillsammans med omkring 1 miljon ukrainare försvarade han hela Europa och rätten till nationellt självbestämmande. Sverige och NATO behöver hjälpa Ukraina att vinna det här kriget. Samtidigt hjälper Ukraina oss att förstå hur ett modernt krig måste föras. Vi måste hänga med i den rasande snabba teknologiska utvecklingen, decentralisera vår försvarsmakt och använda marknadskrafterna till fullo. Vill du veta mer om vad Sverige kan lära av Ukraina? Läs min rapport, Marknaden försvarar Ukraina. Du hittar den på timbro.se.